Hur stor skillnad är det på två hänglås? Den ena har en tresiffrig kod till hänglåset och den andra har en femsiffrig kod. Hur många olika lösningar, och det är det som är ju intressant med kombinatorik. Det är liksom hur många olika sätt, hur många olika lösningar finns till den här kodlåsen. Och vi säger att det finns 0 till 9. Alla siffror 0 till 9, det vill säga 10 siffror. Och händelserna är oberoende, så det här är oberoende kombinatorik. Om vi har en tresiffrig kod på en hänglås, på hur många olika lösningar kan vi få utan att behöva göra träddiagram? Första koden kan vi välja på 10 stycken olika siffror. Sen kan vi använda alla siffror igen. Så andra gången så kan vi ju använda alla 10 siffror en gång till. Och vi vet att vi multiplicerar. Att första gången hade vi fått ett trädiagram med 10 streck. Sen hade alla av de här 10 streck fått 10 streck till. Så vi multiplicerar att vi kan ha 10 olika kombinationer på andra koden. Och likadant på den tredje. Så antal möjliga kombinationer blir ju 10 gånger 10 är 100 och 100 gånger 10 är ju 1000. Och det är ganska logiskt, för om vi tänker oss att vi skulle ju börja på den här koden. Vi skulle börja med siffran 000, det är en möjlighet, och sen kunde vi ha 001 och 002 och 003. Och sen hade vi kunnat fortsätta ändå upp till siffran 999. Om vi har 999 siffror från 001 till 999 plus det tusende siffran är ju då kod 000. Så oberoende kombinatorik, när vi kan återanvända alla siffror igen, så kommer vi att få 1000 kombinationer. Om vi skulle göra samma kodlås men beroende händelser, då skulle vi få välja på 10 siffror första gången. Men har vi valt en siffra första gången så får vi inte återanvända den. Så då hade vi bara fått 9 siffror andra gången. Och sen så på den tredje så fick vi inte använda den siffran vi valde där eller där. Så vi har gånger 8. Och 10 gånger 9 är ju 90. Gånger 8. 9 gånger 8 är ju 72. Så 90 gånger 8 är 720. Så bara genom att tvinga oss att använda en ny siffra varje gång, så har vi minskat antal kombinationen från 1000, där vi kunde återanvända alla siffrorna flera gånger, ner till 720. Om vi hade haft en femsiffrig kod istället och gjort en oberoende händelse, antal kombinationer. Första gången kan vi välja på 10 siffror. Andra gången kan vi välja på 10 siffror. Tredje gången kan vi välja på 10 siffror. Fjärde gången kan vi välja på 10 olika siffror. Och femte gången kan vi använda 10 olika siffror. Och då kommer vi att få att det finns 100 000 olika kombinationer på en femsiffrig kod till en lås. Så vill man att ingen ska få bryta sig in i ens väska eller skåp på skolan, så är en femsiffrig kodlås mycket säkrare än en tresiffrig kodlås. Det kommer ta mycket längre tid att lösa den här koden än att lösa den. Men skulle vi göra den till en beroende händelse istället? Första gången kan vi välja på 10 siffror. Andra gången så fick vi inte använda en av siffrorna igen. Så det blir gånger 9, gånger 8, gånger 7, gånger 6. Så om vi inte får använda någon av siffrorna igen, istället för 10 gånger 10 gånger 10, så minskar antal möjliga tal som vi kan välja. Och nu får vi nästan ha hjälp av miniräknaren. Så vi har 10 gånger 9, det blir ju 90. Gånger
8 gånger 7 gånger 6. Och då får vi 30 000 240 olika kombinationer. Så genom att lägga den här begränsningen att du inte får använda siffrorna igen, så har du gått från 100 000 kombinationer där du kunde använda alla siffror flera gånger. Och nu är vi under hälften av dig. Nu är vi på bara 30% ungefär. 30 000 kombinationer när du lägger den här begränsningen. Att det är nu en beroende händelse. Du får aldrig använda samma siffror en gång till. Så det var några små snabba filmer om beroende och oberoende kombinatorik. Jag kommer att göra någon film till där vi pratar om hur gör man när vi har till exempel en busskö. Hur fixar vi det? Hur kan vi ställa oss i olika positioner när vi ska stå i en buske? Lycka till med kombinatoriken!